Fortsätt! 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 Fortsätt!
Dalej, Andrzejco! Direkt på, kom igen! Varsitt halv.
Okej, okay, ja! Filip!
Bra kamp bägge två, härligt! Ställ er ner, handla! Rätt! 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 Det är bra! Oskar! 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 O
Bra press! Andra bollen! David! Ring!
Thank you.
Ja, det är det.
Kom igjen!
Borta, borta, borta! Borta bollen, nu ger vi bort den, Pelle! Ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt, Johan, ta lugnt! Yes! Kom in, kom in! Yes! Bra, David! Jättebra! Sexan, där igen! Gå, Jumme! Ha! Kom in, kom in! Bra, Jumme! Sista, orka! Grön!